satt pojken Göran vid köksbordet och undrade hur han skulle hämnas på jätten för den förstörda stereon. Undrar hur han ska hämnas på jätten för den förstörda stereon? Det måste ju finnas något sätt. Ja, det måste ju finnas något sätt. Men måste du härmas? Det är faktiskt inget kul. Ja, nej. Nej, förlåt. Förlåt. Ja, det är okej. Då plötsligt kom han på det. Roll on! Just det. Pojken tog sin morsas antibakteriella roll-on och rollade under armarna tills den nästan tog slut. Haha! Nu skulle han minsann lura jätten. Haha! Nu ska jag minsann lura. Vad sa du för någonting?